jag har fått inbjudan att tala på några seminarier och det ser jag fram emot. Och sen så är det ett bra tillfälle att träffa kollegor. Jag har haft bilaterala små träffar med svenska ministrar som jag samarbetar med. Så det är en bra helhet. Och sen är det jätteinspirerande, det måste jag säga som finländare, att hela det här konceptet med Almedalen, när man samlar media, journalister, politiker, medborgarnationer. Så det är intressant att följa med det. Vi har ingenting riktigt liknande i Finland. Så det ger också ganska mycket idéer och inspiration i arbetet. Fokus ligger ju på EU och samordning av försvaret. Någonting som ju är allt aktuellare i och med minskande resurser för bland annat försvar i nästan alla europeiska länder. Samtidigt så är det ju så att EUs möjligheter att faktiskt utveckla sin försvarspolitik är ganska begränsade, dels på grund av fördraget men också på grund av att ändå ganska många europeiska länder har valt NATO som sin primära säkerhetspolitiska lösning, och det utgör nog en viss broms eller begränsning som säkert också kommer att dyka upp i diskussionerna. Och för Finland och Sverige är det här ju intressant eftersom vi är länder som inte hör till NATO, så att vi har mycket gemensamt med Sverige, och de här frågorna kommer vi säkert att diskutera. Jag tycker vi politiker har ett stort ansvar i att försöka föra dialogen på ett plan där man ser den stora bilden av vad EU gör och har för inverkan på vår vardag. Vilken positiv inverkan EU har haft både på freden i Europa men också på ekonomin och handeln. Nu har de senaste årets diskussion bara fokuserat på de problem som finns speciellt i eurozonen. Och man har också lätt gjort EU till syndabock för många av problemen som finns. Visserligen är det så att EU också har misslyckats på vissa punkter, men samtidigt är det allt för lätt att skylla alla problem på EU, vilket är trist, och det är för många politiker som väljer att skylla de nationella bekymren på EU istället för att inse att man själv borde ta ett ansvar och göra något. Så jag hoppas vi ska få en mer nyanserad debatt om den stora bilden av den europeiska unionen, dess framtid, dess nuläge, och förstås i konstruktiv anda också kunna utveckla EU vidare. Den konstruktiva andan tror jag inte att det är någon sån här brittiska initiativ om att försöka ta flera steg tillbaka integrationen eller annat. Jag tror inte att det på sikt är speciellt klokt i en värld där Europa annars också tampas med utmaningar vad gäller konkurrens för växande ekonomier både i Asien och i Sydamerika och så vidare. Så att vi behöver en diskussion om också den stora bilden. Ofta så handlar det antingen om de ekonomiska problemen idag eller om enskilda fall där man tycker att EU tvingar till besiktning av motorcyklar som har varit den här veckans debatt hemma i Finland. Det är väl att EU lägger för noggranna begränsningar på hur en gurka ska se ut. Det är väl att EU blandar sig i vad man får sätta i snus eller någonting annat som i och för sig kan vara väsentligt för en enskild medborgare. Men det är liksom inte the big picture som det heter på engelska. Och det är det som vi måste på något sätt försöka få in i debatten, tror jag, inför vårens val.